Fru talman, då står vi här igen. Det är återigen dags för svenska skattebetalare att rädda ekonomiskt misskötta stater och en valutaunion vi röstat nej till. Ni talar om solidaritet, om gemenskap och om att hjälpa. Om en framtid för kommande generationer. Men solidaritet kan inte bygga på att den ena sliter och den andra slösar. Hade ni tagit ett ansvar hade ni krävt kraftiga reformer. Istället passar ni på att i skuggan av corona göra den ökande skuldbördan gemensam och att flytta ännu mer makt till EU. Räddningspaketet kommer inte hjälpa, inte lösa strukturella felaktigheter, inte öka konkurrenskraften eller skapa långsiktig tillväxt. Inte heller kommer det främja den sköra sammanhållningen. Det skjuter problemen på framtiden och för över bördan på våra barn och barnbarn. Detta är inte solidaritet, det är ansvarslöshet. Ni kallar det Next Generation EU. Jag kallar det We Don't Care About Next Generation EU. Tack för ordet.